Det gäller evigheten, både för dig och mig. Självklart, jag är gammal och du kanske är ung. Men det märkliga är att döden kan komma oväntat och mycket ovälkommen och drabba både en mycket ung människa och någon mitt i livet när det är som mest och bäst. Jag hör om sånt här och jag har varit nära intill. Och varje gång så blir det inom mig väldigt rannsakande att det är så nära intill liv eller död. Att det plötsligt kan hända. Och det här är ju ett motiv till att verkligen ta sin tro på allvar. Och bestämma sig om man vacklar. Ska jag vara kristen eller inte? Är jag frälst eller kanske bara en sökare? Jag menar, man kan få visshet. Man kan vara trygg. Och vi kan ju inte undvika att läsa vad det står i Bibeln. Och jag återkommer till det själv. Där Jesus sa i bergspredikan: gå in genom den trånga porten. Ty den port är vid och den väg är bred som leder till fördärvet. Och det är många som går fram på den. Och den port är trång och den väg är smal som leder till livet. Och det är få som finner den. Jesus vill riktigt väcka. Och han talar ju mycket om det här. Själva drivkraften till att uppmana oss att tro och följa honom och verkligen vårda vårt andliga liv, det är ju det här att ty så älskade Gud världen, att han utgav sin enfödde son, på det att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad, inte förgås, utan ha evigt liv. Och när Jesus kom så dog han på korset och steg ned i dödsriket och avväpnade djävulen och fick makten över döden och dödsriket enbart för att han var så angelägen att rädda oss från mörkret, frälsa oss undan att gå förlorade. Vad det innebär, ja, det får man en aning om när vi läser Bibeln. Och det är något mycket allvarligt. Samtidigt så tror jag när jag läser bibeltexterna noga att det handlar inte om tortyr. Och det handlar inte om någon fysisk eld. Men det handlar om en oerhörd smärta inför Guds rannsakande blick. Och en konsekvens som jag inte helt förstår, men som Bibeln ändå talar om, att bli skild från Guds närhet. Kanske inte för all oändlig evighet, men ändå i ett perspektiv som Bibeln kallar evighet. Det är så viktigt, och nu använder jag ett gammalt ord, men man gör det över hela världen. Det är vi här i Europa som är så försiktiga att säga att man ska bli frälst. Men det är viktigt. Och då kan man nå en trygghet, den som beskrivs i Romarbrevets 8:e kapitel, när försoningen klargörs. Jesu Kristi nåd beskrivs. Och då säger Bibeln: jag är viss om att varken död eller liv, varken änglar eller furstar, varken något som nu är eller något som skall komma, varken makter i höjden eller djupet eller något annat ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus, vår Herre. Men när jag läser de bibeltexterna som talar om den här tryggheten,
då är ju bilden av den ungefär vad jag en gång upplevde symboliskt då. Nej, jag upplevde det verkligt. En liten resa mellan Pakistan och Afghanistans huvudstad Kabul. Då passerar man det som kallas Khyber Pass. Det är ett väldigt bergigt område med små byar omkring som är rena rama vilda östern. Går man in i en liten by och vill köpa kanske ett bröd så möts man av en gevärsmynning utav en by som är rustad till konflikt. Och faktum är att när man lämnar gränsen från Pakistan då blir man uppmanad utav gränspolisen och soldater att hålla sig på vägen, för då är det posteringar så att de håller uppsikt och då är man trygg. Men går man för långt in i byar eller in i avlägsna områden, då får man stå sitt eget kast. Och det finns europeer som har varit turister och tyckt att det spelar väl ingen roll. De har aldrig återkommit. Men den tryggheten utefter den vägen, den är ju med hjärtat i halsgropen. Därför att plötsligt så är det en landsvägsrövare eller kanske några som vill angripa. Men man är trygg så länge man håller sig på vägen inom synhåll för de här pakistanska soldaterna. Det där är en lite riskfylld bild, men när Bibeln talar om att jag är trygg i dödsskuggans dal, då handlar det om att jag lämnar här och behöver ljusets änglar som för mig till paradiset. Jag behöver vara inom synhåll för min frälsare Jesus Kristus som lovar att skydda och bevara mig så att jag härifrån når en himmelsk härlighet och inte hamnar fel. Det är inte ofta jag talar så här allvarligt. Ibland när jag har gjort det har det visat sig att någon dag senare var det en person som fattade sitt beslut. Och det var sista tillfället. Hoppas det inte är så idag. Men nu vill jag be för dig. Herre Jesus Kristus, jag vill be för den medmänniska som behöver bli frälst och riktigt vara trygg och medveten om en gemenskap med dig. Herre, när vi kommer, då kastar du inte ut någon, utan din gemenskap är öppen och din trygghet är total och garanterad. Herre, välsigna min vän att inte dröja längre utan bestämma sig för att leva med dig resten av sitt liv för att sen i en hel evighet finnas där i din härlighet. Amen.